Hej! Jag tänkte berätta för dig lite grann hur cirkeln och vinklar hänger ihop. Om vi börjar att titta på cirkeln allra längst upp till vänster, så har ju vi redan sagt i filmen att ett helt varv är 360 grader. Och grader, det kan man skriva ut med ett sådant här litet tecken, en liten cirkel. På bilden längst till höger så ser ni att jag har delat en cirkel i två exakt lika stora delar. Alltså 360 delat i två. Och då får jag fram 180 grader. Detta innebär att vinkeln som är här på ovansidan är 180 grader. Och vinkeln som är här på nedersidan är också 180 grader. För de är ju precis lika stora. Och som ni ser, det här färgade gråa området är ju väldigt lik gradskivan, vilket också är meningen. Om vi tittar på bilden längst ner till vänster, så ser ni att jag har delat upp en cirkel i fyra lika stora delar. Jag har också markerat ut en rät vinkel. Men jag är övertygad om att ni är snabba att se att det finns rum för inte bara en rät vinkel, utan en, två, tre och fyra räta vinklar. Ja, vi får alltså ta hela varvet som är 360 grader delat i fyra lika stora bitar, och då får vi fram 90 grader. Det säger oss alltså att varje rät vinkel här där linjerna korsar varandra är 90 grader. 90 plus 90 plus 90 plus 90 blir 360. Jag hoppas att du med denna korta lilla presentation har fått en ökad förståelse i hur cirkeln och vinklar hänger samman.